Nu är det. Nu är det. Hette är det som behöver boja efter. Och i 1 år. Nu börjar det. Och är förfärligt spänt. Jag är helt i botjon i morgon. Jag sitter vid sån alla morgon. Och det är så fullt avvarska mig. Det avvarska läge och det avvarskar allt. Och nu följde jag inte att skulle innan nu blev jag galet. Men jag vet inte, nu fick jag mot i att. Så annars så lavera och stöma kan snurra sig efter dem. Så det här är väldigt spännande. Jag tror den börjar. Det är fantastiskt. Jag syns det vi är inte polo som i Afrika. Här är bara en speeder. Det är full speed och jag ska inrömma att det är slett inte väl till pass. Men det här var det gott. Jag lyckas väl. Jag har glätt mig till det. Och jag vet att på innan kommer. Och på innan det är bara ett upplevelse. Men jag ska bara välja att komma vidare till. Uff. Jag var akkurat reist och fra en stedje. Det är min gång kom filma en dag. Och jag har så forferdelig botjon. Så det gånger. Vi är inte elekt att så runt det efter. Nu inte jag. Gånget att över. Men jag kan glädjas om att det bara första dagen. Så jag var tog jag bara fruskrat. Jag hoppas att jag det. Det är ett förfärligt fantastiskt. Nu är det för en läkt framme med. Vi är i attan för vi måste färdas om med alla samarboksen där. Jag vet att det är att börja för ju sjönvapen så är det också man lösa sig boksen. Men det är en stor part av oss ner till jag vet. Vi är ju fruskor av så är turen färdig. Och sitta minus 30 stigen på en av maten till att jag vill ha. Oha. Så gör vi motorn. Det är bättre. Allt nya så blir det skräll om oss. Ränner ner vatten till den från. Vi ska jöklon här. Från kavan. Tjuren kommer. Kommer här. Då har vi då en väl uppbornad steg. Det blir förfärliga sträv, jag märker inte. Förfärliga sträv. Ja, vi har haft lite botjon och så har vi inte energi. Jag har druckit ägg och inte ätit choklad och allt just efter att det som ska göras och nu är så går bättre i botjon. Alltså det är gott.
Så är bara komma till levna och få sova väl och äta väl. Torska kläderna och så steg efter morgon. Ta man för att vara bättre. Det är inte så förfärligt kött. Helt förfärligt. Jag är inte vidare så hårt. Jag tar vid det bubba. Jag ska bara vita orden som mig. Ikke så tja orden her. Så har vi en samlean stigning upp på 508 rush. Og vi av 2643 meter hatt. 2643. Jeg klarer det. Selv om jeg er i bokelsko og unga orsko. Orskan for alle ves i morgen. Og det er en såren början. Jeg har alltid tenkt å bli av tonna. Altså, jeg vet at det er at jeg selv om det pøyner. Og det er strevet, så klarer jeg det allikevel. Jeg er ikke vant at det ble så strevet. Jeg er bestemt ikke vant. Og den første reist, det er... Ja, men det er akkurat timen som er trøyt, men det er bare så ikke givet uttrykk. Løygan ikke uttrykk for det som er. Jeg synes ikke kunne krekvad. At han innlegger her viselig. Krekvad sånt. Snorre, hvordan var turen? Det har vært fantastisk. Jeg tror vi har med pause, så jeg har brukt 4,5 timer. Men det er helt nydelig. Altså, det ble ikke sparet på hastigheten? Nei, vi har kosset oss. Vi er på tur, sant? Ja. Drukket masse vann. Det har vært varmt da. Det har vært. Vi begynte sent, tror jeg, så kanskje det var ekstra varmt i dag. Ja. Men det har vært fint, flott. Hva er dine forventninger til resten av turen? Å ha det like fint. Å ha en nydelig... Alle er friske, og forhåpentligvis alle når toppen. Alle når toppen. Det har vært veldig artig. Let's go. Inside the dome. Hey guys. This is our boss here, okay? Nice to meet you. Nice to meet you. Hello. Muy bien, guys. Very well. First day. Yeah. Oh, yeah. Okay. Sit. Okay, you can follow me. The idea now is to show you how you can build the tent. Okay? Perfect. Come on. Ja. The tents are the same, okay? Yeah. And no, it's easy to set up, but we try, okay? Okay, we have two parts, the over tent and the tent, yeah? Always put one rock inside when you put inside this, because normally fly away. We have two colors, blue and red, but are different carabiners, and the red pass inside for the red carabiners, okay? Always start with the longer first. Lula. Sí. Toma, para, anda ya. Okay. Pay attention now.
Acá tengo la parte de atrás. Bien, perfecto. Yes. Is your new best friend this? Ha, a castle. Yeah, it's a castle. What are you drinking? Mate. Look. It's a typical drink in Argentina. Well, in Uruguay, Paraguay, Chile, drinks too. Yes. It's mate with yerba, is the herb, Yeah. and hot water inside. It's like a tea. And you But- use the same you use it many times? Yeah. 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 You put this and drink, Tonight. Maybe you can sleep with him. and when you are sure, I have only 5 tents. put now. again and Yes. pass the mate. Look. This is And magic. I can Nu hade jag grilla, jag vet inte vad det är. Spurte han om det, han är grilla moldörn, men han visste inte vad det var. Så nu färrar vi där folkne, så det är väldigt buffarna från det grillet. Det är känt för, jag vill säga, och YouTube. Det har varit förbi spännande för att veta vad det är, och om vi får hjälp till bors natter, här tog vi. Men det är de känner att göra, ett må. Moldør, det er ikke en rasa som så, det er en blanding mellom hest og esel. Og det er et annet slag, det er mulesel. Og det er en spørning om hver pæra seg hver. Om greiingen er en hester eller et esel. Og sjálvande samsvarande rissan. Og annet av teimen kan så atter pärast vi en av samma släge och få avkom, men inte minst att det var det vi lyser om. Och det är man så gjort för att få de bästa einläggarna bort ur eslen och de bästa einläggarna bort ur hästen. Esli traxt och hästen är skjuter. Det här så gott ut. Det så gott ut. Nu har vi sovet fyrst og natt, og fyrst og levo. Og jeg sov vel, og trobleggene over meg nå. Er vekk. Det var helt deiligt, altså. Jeg er så glad for det. Og her omstøvene er helt arvus enn det var vært i Afrika. Og omstøvene er helt arvus, jeg er servicen. Vi får ikke på samme måte alt servere opp i hendene her. Og nå, som passer oss selv, nok som jeg. Det er høvestøyen til Inka. Det er det som vi der sammen vi. Det som skipper forståren og Jákup. Og du gjør det klart til å sende muldøren i sted. Vi vil føre noen Jákup. Så vil det sendt til neste levo. Her får vi svætradiater. Jeg har pakket en sinter i Arvus. Jeg har flott akkurat fra tøysettjon som jeg har bæret Atlanteien og flott her iver og i tøysettjon som muldøren bæret. Så at det skulle være latt her. Han var forbi i Tonkervær. Og så lærer jeg Atlanteien. You've been sleeping outside? Yes, Yeah. very good here. Yeah, you like it? With a star. Yeah, very nice. Upprunalega så skulle jeg hava eina kamer. Et telt til bæra moin. Men jeg tror at ein er blivin sjukur og er svimeira. Så tok der og spart et telt vekk. Så nu er jeg kommet av være i teltet sammen vi einon. Og han er jo almindelig fittur. Og jeg har langt bjøret seg til at bæja filma meg og være vi i filmen. Nått vakte jeg meg og spurte jo meg i hoa filmen med han. Så han kunde demonstrera hvordan han brukte pissefløskene. Så det må sies å være med over etter munnen høtte. Men jeg sier som vær at jeg alltid at vi bojar kanskje litt sintust. At det er ikke grunn til å få alle søvner av beina veien.
Så vi bojar vi tog i. Han låg ju mackaren som var och teltmackaren. Han var inte bättre för bogelsken som var att han skulle få bli smittad av. Och då var det kjølt att björn var till att jag kunde sova ut. Men det är väl till hon själv. Lejaren tror jag. Men han snär. Fransmännen. Han sov ute. Om du kört någon. Det är kött att missa motet och det är kallt. Det är mår och det är ting som spelar in i tog. Men beina vet att solen kommer fram. Fär hitan och fär äta. Så är allt neglat där. Så är det gott. Och inte trubbelager. Turen nu kör bara till att få sig mat. Ur ånden, la färgerna går och äger som rund. Inte han som fyllde delen, men är äger som kom från Syen. Men det är inte. Då har jag så fyllt med resten. Vattentangarna, men nu är det så gott i bruk för det. Så drack jag allt. Det 4-5 liter. Så jag vant inte att göra allt det. Det är väldigt hett. Och allt är battlat in. Utan jag är ju stått om boxen så här. Armarna är längre ärmar, koll och huvanhålls. För det är inte skålt am. Det är alltid sørstørast det. Så skal det lukka pissa, eller så skal det lukka pakka og at det. Jeg sa først etter meg fyrir at det skulle ikke være. Så nu er jeg klar. Vel. Ikke så galt. Det är en annan bolke. Jag vet inte om det är för år nog att hemma det så vara för. Ja, det är en stek här. Så gånger nog kan lösa så. Så vi bra att det och natt. Det är ju bara hoven som ska väljas för solen. Man måste nog välja sig för stöven. Det är också mycket vinter. Och stöven så Fujker i näsar och mun. Då må man ha och fyra. Och solbrille. Och här står vi i ögonen och solarna.
det nekre stekker, ikke nekver. Og nu har vi haft en nok så tryggvannstekk her som vi har finnet opp på. At etta. Og det smiljer om medpakka her. Vi har medpakka og sjokolade og så legger vi alt som vi har fyrrega og tidser vi til å være ikke all nøyut, men det er godt å ha det eisene. Einasta som jeg har glemt til hikvina, hun ligger etter i Oslo. Jeg vet ikke hva stepper til, men det var så rævelig kallt i Oslo, så her har vi sikkert glemt han etter til Trykva, som er gist. Men det har lov å funnet meg nær, jeg legger ikke mest til det, men det var jo kjøpt. Men så kommer det vel å minnes til dette forskjellig. Og det er for å være først og fremst ved Suttjafjallet. Ska man ha världen. Det här är inte helt vandalöst. Ja, jag klarar det. Men det är standard det här. Och vårdera. Detta tar man väl. Det är... Men det var väl avbjörande tur här. Hässen är absolut avbjörande. Ja, det är det. Och vi inte kommer till... Det er Almar 2. Her er det at han vil med her, ikke? Det var fettligt. Jeg tar noe mer vel. Nu har vi kommet så mye lengt at vi suttja lever 2. Men hon høyest alt nok så lengt vekk. Så det er vel ikke beina ved. Ganska en halv timme vi går se rätt. Så en avstånd kan lumpa. Om det tog att det är kvinnor eller om det tog det är yngst här. Det vet jag inte. Det är säkert en främst där alla tog. If you can see to the right, it's a normal route for us, Okay. the 360. Yeah. Turn to the right, pass, and then we go to the summit for the other side. Okay. Okay? Okay. On Yeah. the other side of the mountain, yeah. Yes. Mm. Yes. How many people use the Polish route? A lot of people, yes. A lot of people. It's Ah, easy. Yes. It's easy, Easy. not advanced. No. Okay. No. And the Polish leaser have the rope. Put the rope now, fixed and ropes, yeah. you can put the tumor and Okay. Mhm. Asen. Yes. Yeah, nice. Nice. Speechless. Ja, vad säger du? Ja, jeg har ikke ord. Herregud. Det er det endelige målet for ferden. 21. januar. Nei, ja, januar. Summit. Håper vi er med der igjen. Jeg lurer på om vi går opp på den lille knausen der borte. Past the shoulder, you can see the small mountain here, the green mountain in the middle. Pass is Plaza Argentina. Past this small mountain is Plaza Argentina, okay? 6 hours tomorrow, 6 hours and a half. Fylte gata. Ja. Nå brukte jeg opp all gigabyten min. Vad säger du om det? Nej, du tog så fort. Det er helt fantastisk. Ja. Jeg klarer ikke å la være å ta bilder. Nå har jeg sikkert tatt 30 bilder av det motivet der. Som er det fjellet vi skal opp på om... Hvor lenge er det til? 2,5 uker. Ja. Noe sånt. Och blev det mer bange nu? Ja. Men det er langt. Det er langt opp dit. Det er det. Så får vi se om det holder hele veien. Sånn, er vi klar? Ja. Start 2
Tusen hjertelig. At det Aconcagua. Det som alt hever dreier seg om, og det som det som jeg har vant til, og det som jeg har hukst om, det som jeg har fortalt om, det som jeg har rønt og lært. Folk kan si Aconcagua. Det at han vil jo kunne her. Og nu ja, spurningeren. Släpper man på? Klarar vi det på det? Jeg vant det til. Det må færre gang. Altså nu vi... Ja, nu blir det forferdelige stormer. Jeg vant det til at jeg får klare på her. At nu vi så högt. Vi rettelig högt nu. Jeg får ikke noen hattarsjuk. Så det det noe som jeg alltid færre gang. Og mauer har vi ikke vært i det. Slett ikke vært mauer. Det er en fantastisk tur i en jøgnende del. Nek vekkurs av suttja. Fitt folk har vært sammen vi. Det kan ikke være bedre. Og leva ikke åkken toner at han vil her. Det skal være for det genga. Det har vært nok så tungt. That the silver box is the bathroom. Yeah. It have an Inca sticker. Inca stick. Okay. In the kitchen you can give me hot water. Okay. I'm Sebastian. All you need. Nice to Call meet me, you. yes. Nice to meet you, Sebastian. Bags ready for the mules at 6. 6. Yeah. Yeah. Because the mule drivers they have a long day tomorrow because they go to Plaza Argentina and then return to Penitentes in the same day. Okay? Yeah. Early. How do you think the weather is going to be? Like today. Like today, so Yes. shorts and t-shirts Yes. are fine? Is it possible to refill the water bottles along the way? So a lot Carry of on. water. Yes. Okay. And for tomorrow, 4 liters. Try. Yeah. Okay? 4 liters. Yes. Yeah. Drink? Drink. Yeah. No, drink. Vos sabés que en Mendoza a mí ni me gusta tanto la coca, pero acá